Skogsgödsling är den mest lönsamma investeringen inom skogsbruket och ger 15-20 kubikmeter extra tillväxt per hektar. Skogens gödsling har sedan starten 1973 samlat på sig stor erfarenhet och kunskap om skogsgödsling. Utifrån denna erfarenhet har vi skapat SG-systemet. En effektiv paketlösning för att göra skogsgödsling så enkel som möjligt för dig. SG-systemet innefattar transport och leverans av gödselmedel ut till startplatsen, spridning med specialbyggda traktorer och en tydlig uppföljning av utfört uppdrag. Du bestämmer först vilka bestånd som ska gödslas. Vi levererar sedan gödsel av bästa kvalitet till startplatsen. Gödselmedlet transporteras ut med ett 24 meter långt lastbilsekipage. Det kräver bra vägar och utrymme nog för både gödselsäckar och maskiner. Vi samarbetar med flera spridningsgrupper som är verksamma i olika delar av Sverige. De kan använda sig av en eller två spridarmaskiner. Det är ett effektivt system. På en dag kan en grupp sprida 30-70 hektar beroende på förutsättningarna. SG-systemet använder sig av digitalt kartmaterial, både i maskiner och i lastbilar. Tack vare GPS-utrustning och bra kartmaterial kan arbetet planeras noggrant och utföras med stor precision. Jag har kört det där och den där. Börja här. Våra entreprenörer är välutbildade och har lång erfarenhet av skogsgödsling. Innan körningen går de igenom informationen om beställningen, tittar på kartmaterial och planerar sin körning för att gödslet ska hamna där den gör nytta och för att undvika att köra i områden som är skyddsvärda. Det är viktigt att märka ut i kartmaterialet var det finns lämpliga basvägar och områden som ska undvikas. Och här går det förmodligen en gångsteg som vi inte ska åka på. Skogkan är ett så kallat grovgranulerat specialgödselmedel för ökad tillväxt i skog och tillverkas av Yara. Skogkan levereras i 1000 kilosäckar och räcker till ungefär 2 hektar. Det innehåller till största delen kväve som är avgörande för den ökade tillväxten. Dessutom innehåller det 20% kalk som motverkar försurning samt bor för att säkerställa att tillväxtpotentialen utnyttjas fullt ut. Skogkan är väl beprövat och undersökt och omfattas av Yaras klimatgaranti. Spridningen sker med skotare utrustade med specialbyggda spridare, väl anpassade för spridning i skogsmark. När spridaren är inställd på full spridning sprids gödseln 20 meter åt vardera håll. Det möjliggör för maskinerna att bara köra varannan stickväg i beståndet. Gödseln kastas ut med vinkel uppåt för att minska känsligheten för sidolut i terrängen. Spridaren är riktbar och går att ställa i 5 olika lägen för att sprida i olika sektorer. På det sättet kan föraren anpassa och begränsa spridningen under körningen till de delar av beståndet som har bäst tillväxtpotential. I det här området med mycket berg är det ingen idé att gödsla, så Valle stänger helt av spridaren tills han har kört förbi det. Skyddsvärda områden, som här, området kring en bäck, ska inte gödslas. Därför riktar han spridaren bort från bäcken. Nutrimap är vårt eget GPS-baserade system som registrerar spridningen och körvägarna i fält och redovisar resultatet för uppdragsgivaren. Spridningssäsongen börjar i april och varar till slutet av september. Tidpunkten för spridningen har ingen betydelse så länge marktemperaturen är över 5 grader och rötternas näringsupptag är aktivt. Första året tas kvävet upp och lagras inför nästa års tillväxtsäsong då nya barr bildas. Vi värdesätter en nära kontakt mellan uppdragsgivare och SG-systemets entreprenörer. Det går bra. Det underlättar arbetet och höjer kvaliteten. Där ser du ut då.
Eller blir det efteråt? Vi på Skogens gödsling arbetar kontinuerligt med att informera om skogsgödsling och vi tar gärna emot besök ute i fält. Gödsling med SG-systemet innefattar också att vi ansvarar för att platsen är välstädad och att tomsäckar lämnas till återvinning. När uppdraget är slutfört lämnar vi alltid en dokumentation som redovisar hur spridningen har utförts. Att gödsla sin skog är en mycket bra investering. Under en 10-årsperiod ger det 15-20 kubikmeter extra tillväxt per hektar och en årlig förräntning på 15%. Dessutom bidrar den extra tillväxten till att träden binder mer koldioxid och därmed blir det en vinst inte bara för dig som markägare utan för hela samhället. Välkommen med din beställning av den mest lönsamma åtgärden i din skog. Ja, man brukar somna när man sitter och kör.